spännande också. Ja. Och så hästen som är sugen på att gå i spännen. Det var en ny grej att hästen ska vara med och promenera i spännena. Ja. Oj. Ja, men jag känner varför inte. Medan Allebys häst lär sig spänner så går Göta in över mållinjen som nummer två. Det är lite så här luring. Det var fel håll. Men vilket upphopp! Snyggt!